Match 3 går till HV71 och det är väl egentligen inget snack idag, eller? Nej, det tycker jag inte. Sett över 60 minuter så är de bättre än oss idag. Vi får inte riktigt fart på pucken och tyvärr släpper vi alldeles för billiga mål i början och då blir det uppförsbacke och de får ju energi och allt det där. Men nej, vi behöver göra det lite bättre. Trots allt håller ni upp spelet och allting där i början av matchen skapar lite chanser, men så är det en individuell prestation, fantastisk sådan av Elias Andersson. Ja, vi ska vara ärliga, så går vi lite bom där i hemgången också, så att det där ska inte vara några problem även om han såklart gör en bra prestation. Men det är sånt som händer och tyvärr så får man ett powerplay ganska snart efter, dunkar i tvåan och då är helt plötsligt uppförsbacken mycket större än vad det kändes som att den behövde vara. Tyckte vi var spela innan ettan, så tycker jag vi är ganska så här ramstarka runt mål och vi vet att vi ska få tryck på oss, men vi hanterar det ganska bra. Vi spelat med puck som hackar lite fram dit då, men jag tycker ändå att vi har kontroll på bitarna, men då gäller det att man ser till att hålla tätt och håller fokus hela vägen och där tycker jag vi tappar lite. Andra perioden, vad säger de om den? De skapar rätt mycket chanser. Ja, vi har ju ett gäng jätteräddningar längst bak. Nej, men de får tryck på oss. Jag tycker de fortsätter trycka ner oss. Och återigen, vårt puckspel är inte bra nog och då käkar de upp oss, tycker jag. Så att, vi måste flytta pucken lite bättre. Vi måste få bättre stopp i spelet för då kan vi få omställningar. Men med samma där, vi har några byten i andra perioden. Så fort vi kommer djup på dem så skapar vi direkt. Så att, vi måste skapa mer tid i deras zon. Ni får en liten biljett in i matchen med 5 sekunder kvar av andra och så får ni ett powerplay i början av tredje. Hade kunnat bli lite match där ändå? Ja, men det är som du säger. Det var ju nyckeln. Hade vi kunnat göra någonting där som var lite bättre så hade vi kunnat varit med och skaka dem lite och svängt över momentumet ordentligt till vår sida. Där. Men tyvärr så lyckades vi inte förvalta powerplayet och får istället betala i ett box i andra änden så att där vi återigen går bom lite grann. Så att, ja, det är som det är. Det kändes som de var lite vassare än oss idag. Det är bara erkänna att det är så. Men det är bara att vila. Det är fortfarande bara en match. Det kunde ha varit 2-1 eller 5-1 eller 12-1. Det spelar ingen roll. Det är en match och nu går tåget eller bussen hem igen. Vad är det som händer i tredje perioden då? Är det lite tålamod som brister när ni känner att tåget går liksom? Ja, det är väl på sätt och vis. Vi går för. Vi börjar liksom kanske jaga lite grann. Både jaga proppar och jaga spelare och sådär. Så att då tappar man tålamodet lite grann och sådär. Tyvärr, det blir tyvärr så. Energinivån går ner för mycket när man ligger under och det börjar bli långt fram om man säger. Jag tycker vi börjar tredje ganska så bra efter powerplay där och försöker hålla upp spel och gör en period där på 5-6-7 minuter som är rätt bra. Men så gör de i fyran och då blir det på något sätt ridå, känns det som. Varg kom tillbaka idag och så får han ett matchstraff idag. Vad säger du om situationen? Jag skulle vilja se på den lite till, men det känns knappt som man liksom går in för att tackla speciellt mycket. Och HV-spelaren känns liksom hukad i arbetspositionen, om jag ska säga. Så det känns ju som att det är en mindre kollision. Det kändes tufft, men jag kan ha fel. Jag ska inte svära på att jag har rätt i den situationen. Känner ni att ni behöver tillbaka Erik Andersson här snart? Ja, vi behöver ju alla spelare vi kan ha såklart, men vi fokuserar på de vi har och jag tycker liksom att vi ska kunna göra en bättre prestation än så här med de spelarna vi har på isen. Det är bara att titta på Eklind, det han spelar gör han ruggigt bra där ute, så det faller inte på liksom de som vi lyfter in i line-upen, utan fler måste dra tåget, så enkelt är det. Trots allt så är det ändå Erik Forsell, Erik Andersson som är värvade kanske just för exakt det här som är borta. Ja, så kan det vara.